God jul allihopa. Och välkommen till årets sista Nocco Review. Och vi ska en review på Nocco Skumtomte Design nummer 4 då. För den har ändrats. Det är deras fjärde design då. Och det är årets sista review. Och den har koffein 180 ml, sockerfri och kolsyra. 330 ml dryck. Vad tycker jag om den? Jo, den är faktiskt väldigt god. 4,3 får den av 5 möjliga. Då tänker man, ska inte visa att den är... Nej, den får faktiskt. Man tänker, ska det inte vara ett högre betyg? Nej, jag vill ha den 4,3. Det kostar att tycka den goda lämnen faktiskt. En Nocco Lindelsol. Men det är just det, bara för det här dricker man på jul då. Bara vid jul. Otroligt god. Och min julgran, det är jättefint att ha den bredvid julgran. Så god jul, Nocco. God jul. Också årets sista review också. Ja, den är snart slut. Ni har haft det bara lite kvar. Så den här är godkänd. Ja, och så här ser ut när den står då. Ja. Ja, då tackar jag för den här julvideo och säger julgilla, julkommentera och julprenumerera. Sätt på julringklockan. Sätt på julringklockan. Julringklockan och julliga. Förlåt mig, jag pratar lite otydligt. Det är bara för att jag vill bli förkyld. För att jag är lite täppt här idag. Men jag hoppas inte det är något. Ja, precis. God jul. Hejdå.